Hej och välkomna till vårens schackkurs, mod i schack. Jag tycker det är ett intressant ämne att ta upp mod. Det är ju någonting som är viktigt i det verkliga livet, att visa civilkurage. Det kan uppkomma situationer där vi måste visa ett extraordinärt mod. Men just när vi spelar schack i beslutsprocessen, när vi ska göra ett drag, uppkommer det många gånger element där vi måste överväga om vi ska vara försiktiga eller djärva. Det här är ganska sparsamt behandlat i schacklitteraturen. Och det tycker jag är lite mystiskt. För mod är ju faktiskt en otroligt viktig egenskap att ha både som människa och schackspelare. När jag tittar på nätet, då kan jag hitta ett inlägg. Och det är internationella mästaren Brian Smith. Han har skrivit en artikel som heter Courage vs. Caution. Mod kontra försiktighet. Och han har väl gjort ett slags psykologisk profil. Därför att han går igenom två partier med sig själv. I det ena partiet visar han mod och i det andra partiet visar han försiktighet. Och det straffar sig i båda fallen. Så jag rekommenderar, ni kan titta på den här och bara söka på Google. Courage vs. Caution. Jag kommer att försöka belysa mod ur lite andra aspekter. Jag kommer att titta på schackhistorien och undersöka vilka spelare är det som har den här kvaliteten i sitt spel. Kanske även som människa. Jag kommer även att försöka belysa mod till exempel ur förberedelseperspektivet. Ja, det finns många perspektiv där vi måste ha mod. Och jag ska försöka belysa det här så mycket som möjligt under den här vårkursen. Jag har tänkt att börja då med ett parti mellan Adolf Andersen och Paulsen. Därför att jag tycker Adolf Andersen, han är nog den första spelaren i historien som jag skulle vilja rubricera som en spelare som verkligen visade mod i sina partier. Han är ju känd då för sina partier som det evigt sköna partiet, det odödliga partiet. Jag tänkte att det kunde vara intressant att visa ett litet mindre känt parti som spelades i Baden-Baden 1870. Och det finns två anledningar till detta. Alltså inte bara själva partiet där jag tycker han visar mod, utan även omständigheterna kring turneringen i Baden-Baden 1870. För precis samtidigt så pågick ju det fransk-tyska kriget, som är ett ganska välkänt krig. Den franska gränsen låg inte så långt ifrån Baden-Baden. Och turneringsdeltagarna löpte faktiskt risk att bli ockuperade. Och pressen från den här tiden skrev just att turneringen spelades i en nervös atmosfär. Så här har vi faktiskt ett exempel på en turnering där spelarna själva var tvungna att visa mod i verkligheten. Alltså inte bara på brädet utan även i verkligheten omkring dem. Och det tycker jag gör det här partiet lite extra intressant. När det då gäller själva turneringssituationen så var den så att Andersen var tvungen att vinna sista partiet för att vinna turneringen. Hade han spelat remis så hade han kunnat hamna på fjärde plats. Andersen vann turneringen, han tog 13 poäng. Steiners kom tvåa med 12,5. Sen följde Blackburn och Neumann på 12 poäng. Sen var det 6 spelare till som var med, men de kom långt bak i turneringstabellen. Så det var i princip de här 4 spelarna som gjorde upp om det. Och det är ju en ganska intressant situation rent psykologiskt. Hur ska man förhålla sig i ett parti där man är tvungen att vinna? Så det kan dyka upp sådana psykologiska moment där man måste visa mod. Steiner spelade sitt favoritdrag, E4. Paulsen var ju en väldigt värdig motståndare för Andersen att möta. Han var en stor öppningsteoretiker, men även missbetsteoretiker. Nu är det vanligaste draget att spela kort rockad. Den här varianten kallas faktiskt för Andersens variant än idag. Därför att han spelade den regelbundet. Även Steiners har spelat så här, men han hade en annan plan i åtanke. I det här läget så brukade Steiner spela C3.
Och det är ett plausibelt drag, för i det här läget så hotar det faktiskt svart att spela B5, löpare B3, springer A5 och därmed vinna löparparet. Så det här är ett mycket intressant drag, för löparen kan backa till C2. Men Andersen spelar efter ett helt annat koncept. Han valde att offra sitt löparpar. Och det i sig skulle man kunna rubricera som mod. Men nu måste man tänka på att på den här tiden så var inte löparparet en viktig faktor. Det var faktiskt sådana spelare som Paulsen och Stein som lämnade det bidraget till eftervärlden. De insåg ju att löparparet var en faktor. Och den måste helt enkelt rubriceras som ett grundelement. Så varför slog då Andersen på C6? Ja, naturligtvis ville han ju försvaga bondeställningen. Men jag är nog ändå lite förvånad, för att den här vitfältslöparen, den brukar vara många spelares favoritpjäs. Vi har ju bland annat Bobby Fischer som inte gärna skulle göra ett sånt här drag. Nu spelade Andersen H3. Och sådana här drag är ganska typiskt för hans spelstil. Han gjorde gärna ett försvarsdrag eller ett angreppsdrag. Det här draget har ju till syfte att förhindra löpare G4. Men det har också till syfte att förbereda G4 i ett senare skede. Nu hade Paulsen kunnat spela det normala utvecklingsdraget löpare E7. Men han spelade ganska smart och uppfinningsrikt G6. Därför att om vitt på sikt skulle försöka öppna spelet i centrum med D4, då kan svart slå bonden på D4 och sen få en jättefin löpardiagonal för sin svartfältslöpare. Nu spelade Andersen springare C3. Och här kan det vara bra att veta att en förstärkning är troligtvis att spela C4 först. Och så brukade den tjeckiske stormästaren Duras spela. Men Andersen har en smart och modern plan som säkert många av er är bekant med, till exempel från Kungsenes eller Draken. Andersen planerar helt enkelt att byta bort fianchettolöparen för att försvaga de svarta fälten kring kungen och skapa förutsättningar för ett kungsangrepp. Men Paulsen spelar väldigt fyndigt och modernt. Han bevakar nu de svaga fälten med sin springare på G8, samtidigt som man förbereder framstöten F5. Och den här springaren på G8, den står visserligen passivt nu, men den har ganska goda utsikter i manövreringen. Eftersom nu svart planerar F5 så är det här ett ganska logiskt drag. För det skulle ta emot lite mer att spela F5 i det här läget, eftersom vit automatiskt skulle få en G-linje. Och det skulle passa Andersen väldigt bra som en stark kombinationsspelare. Han skulle få spela med alla sina pjäser. Nu kan F5 i och för sig vara spelbart, men det bästa draget är troligtvis att spela C5 och aktivera springaren på G8 till D4 via E7 C6. Och det här är en ganska bra plan att lägga på minnet, att om ni inte hittar någon plan så försök alltid fundera vilken pjäs är det som så sämst. Och sen försöker ni hitta en plan i anknytning till det, hur den ska aktiveras. Paulsen spelade istället om F6. Han har en djup idé som grundar sig på att han vill provocera fram G4-G5. För då har han tänkt att backa med sin dam och sen få en break med F7-F6 och få spel på F-linjen. Fälten F4 och F3 har ju blivit ganska svaga här. Men å andra sidan får vi hit en del tempon i sitt kungsangrepp, så därför är draget tvegat. C5 hade varit det solida draget. Och nu gör Andersen här då springare E2 som förberedelse till C4. Och det här draget kan som sagt vara en förberedelse till springarmanövrering till D4. Nu har vi verkligen ett spännande parti framför oss. Det är alltså lokal och olika håll. Och så kommer C4 här då med ökad kontroll av centrum, men det försvagar ju utan D4. Och de tunga pjäserna ritar sig mot kungarna.
hade ju Andersen kunnat spela det naturliga draget H4. Och då kommer min första fråga till er. Hur fortsätter svart på bästa sätt? Så här föreslår jag att ni trycker på pausknappen och funderar ett par minuter. Ni som har varit med på min kurs tidigare kanske kommer ihåg partiet Spassky Petrosyan från världsmästerskapet. Där spelade Petrosyan A6 i ett liknande läge. Det är alltså H6 som ska spelas. Den här uppställningen innebär att vit kommer inte att kunna öppna någon linje. Om vi spelar H5 går svart förbi med G5. Om vi spelar G5 går svart förbi med sin H-bonde. Och om ställningen blir låst på den flygen, då innebär det att svart får fritt spelrum på den här flygen. Och det var ju precis det som också hände i partiet mellan Spassky och Petrosyan. Där Petrosyan bröt igenom på kungsflygen efter att ha gjort en försvarsmur på det här sättet. Så den här idén ska ni verkligen lägga på minnet. Den är jätteviktig. Andersen spelade istället G5. Och det försvagar diagonalen C8 H3. Och det utnyttjar påsen med dam C8. Jag har ju också idén att föra över damen till damflygeln. Bonden på H3 är naturligtvis inte så intressant att ta för svarts del eftersom vit då kan få spel på H-linjen. Dessutom finns också möjlighet att vinna tillbaka bonden med springare slå E5. Aktivering utav springaren något. Den är alltså på väg till D4. Här gör Andersen ett litet underligt drag. Det normala draget hade ju naturligtvis varit att spela F4. Men Andersen spelar F3. Och det ser ut som att han lägger ut en ganska primitiv fälla här. Ungefär som att han hoppas på att löpa slå H3. För då hade ju vit kunnat spela torn H2, fältet torn GH1. Eller till och med F4. Men just sådana här drag kunde Andersen spelaren. Och det är väl det som också är skillnaden om man jämför med moderna spelare. Naturligtvis ignorerar Poulsen boende på H3 och spelar sitt spel på damflygen. Vi måste också försöka få igång någonting. Och då kommer springaren in på B4 här. Vilken kontrast med springaren på G8. Så det var en riktigt kanonfortsättning när han spelade kung H8 och springare G8. Här vill jag också att ni funderar, vad är det svart planerar i det här läget? Så tryck på pausknappen här och fundera ett par minuter. Svart har en ganska giftig idé här. Så med den. Svart planerar alltså att spela A3, vilket framtvingar B3. Och sen slå på B3. Vi kan inte slå med A-bonden för då kommer ju A2 och så blir det dam. Men hade vi tagit med springaren så hade det inte gjort någon skillnad. För så hade vi helt enkelt sin dam på B3. Om vi nu slår damen så kommer ju A2 och svart får en ny dam omgående. Så det här var en ganska rolig idé. Vit måste försvara sig mot hotet A4-A3 och gör det genom att själv spela A3, men det försvagar ju oåterkalleligt fält B3. Nu hade nog kung F8 varit det bästa draget med planen att försöka fly med kungen till damflygen via E7, D7. Istället gjorde Pauls det här lite mystiska draget. Och då fortsätter vi med sin attack. Det ser ut som att han planerar en torndubblering här helt enkelt. Men det är lite långsamt. Han borde ha tänkt på kungens säkerhet här.
vi förbereder tondubblering. Nu passar jag på att fly med kungen. Och då öppnar vi H-linjen när det finns inbrytningsfält. Öppna även F-linjen. Så det här kan se lite farligt ut. Men löpan på E6 graderar punkten F7, så det är inte så farligt som det ser ut. Utan F6 är svag, men damen gör inte så mycket på F6. Kungen går bara till D7. Vi tog ett säkerhetsdrag med kungen. Och svart går mot damflygeln. Och den här starka springaren vill vi gärna byta bort, förstås. Och då passar på sig på att utnyttja svagheten på B3 och sätta tryck mot bonden D3. Springarna byts bort och Andersen graderar bonden med sin kung. Så här har vi ett exempel på en aktiv kung. Nu har ju svart fått en väldigt fin dam här på E5 tack vare att Zetenbonden hamnade på D4. Här har vi ett intressant läge och här vill jag att ni ska fundera. Ni vet ju turneringsläget. Andersen är alltså tvungen att vinna det här partiet. Så vad skulle ni göra för drag här? Fundera ett par minuter. Naturligtvis är det så här att om Andersen nu hade valt att spela försiktigt med sig dam slår E5, då kanske han hade kunnat erhålla remi på sin höjd. Men då hade han bara kommit 4 turneringen. Så Andersen gjorde det enda riktiga beslutet att behålla sin dam. Och jag tror, ska man vara modig i schack, då ska man många gånger behålla sin dam. För damen är den pjäsen som verkligen kan sätta myror i huvudet på motståndaren. Den kan skapa dubbelhot bland annat. Det är en oerhört stark pjäs. Men just nu står den passivt och vi springare står passivt, så visst är det riskmoment i det här. Och så går vit ner till 7:e raden. Men just nu så ser svarts ställning verkligen säker ut. Nu ser man att svart verkar vara nöjd med remi. Han inbjuder faktiskt till dragupprepning. Nu kan man ju inte göra kung D7 för då kommer ju tongånger G6. Och då spelar Paulsen avvaktande med ton 3 B7 istället. Ja, Andersen vill ju vinna det här partiet, så han gör allt vad han kan. Nu gör han dam F2. Det kommer ju hänga på D4 då om svart slår på G5. Påsen gick tillbaka. Och här skulle man ju kunna tro att partiet kanske slutade remi, men det var Andersen alltså inte nöjd med. Så här vill jag att ni funderar, vad skulle ni göra i det här läget? Kan man vara modig i den här ställningen? Så här vill jag att ni ska ta den längsta lutan hittills, kanske 10 minuter. Så tryck på pausknappen. Det här draget som Andersen gjorde nu, det har kritiserats rent objektivt därför att det leder till förlust. Pachman sätter utropstecken frågetecken på draget. Det är ju psykologiskt befogat med tanke på turneringssituationen. Det gäller det här draget. Enda sättet för vit att vinna det här partiet är att försöka sätta myror i huvudet på motståndaren. Att draget får ett utropstecken utav Pachman, det är just på grund utav modaspekten. Här visar verkligen Andersen sin djärvhet och sin farlighet som spelare.
naturligtvis är det ett element av risk i det här. Han riskerar att förlora partiet. Men det är ju det som är mod. Att ta en risk. Nu hotar det på C7. Observera att det inte går att schacka på B5. På grund av damen på E5. Det man ska tänka på i den här ställningen är att vi tar väldigt stora problem med sin springare. Så just nu spelar ju vit faktiskt med ton under. Det som jag tycker var det fyndiga med Andersens spel är det drag som kommer nu. Så här föreslår jag också att ni trycker på pausknappen och funderar ett par minuter. Det här draget måste Andersen ha sett. Nämligen B4. Det planerar helt enkelt att flytta springan till B2. Följt av C5 schack och springare C4 matt. Det här är verkligen en Andersen-idé. Och det underliga är att i det här läget gör Paulsen ett avgörande feldrag. Jag ska först visa hur Paulsen hade kunnat vinna det här partiet. Om ni vill får ni gärna trycka på pausknappen och fundera. Hur spelar svart bäst? Jag kommer nu att visa svarts bästa fortsättning. Det hade varit att spela ton A7. Vitt kan naturligtvis inte spela passivt med dam B3. Spelar han offensivt med dam D7. Då hade Paulsen kunnat spela ton D8. Nu fungerar det inte att spela till exempel dam F7. Då kommer dam G2 schack. Kung B3. Dam D2. Därför kan man tänka sig dam G7. Som för tillfället hindrar dam G2 schack. Och dam D2. Eftersom det hänger på D4. Man avlänkar damen till E5. Och om nu vit då spelar dam F7. Det är helt enkelt för att förhindra tomgången A3. För nu hänger vi på C7. Så hade vi tagit på G6 istället. Då hade vi satt kunnat tagit på A3. Men problemet är det här draget. Ni vet, en central dam har man alltid nytta av. Nu forcerar svart tombyte. Och det kommer att avgöra partiet. För då tappar vi tryck på C7. Så det var den här enorma risken Andersen tog. Men han ville så gärna vinna partiet. Och det kan löna sig att vara järn ibland. Nu ska vi istället se vad som hände i partiet. Han gjorde ju inte ton A7. På så gjorde det remarkabla draget dam E5. Och då kom ju naturligtvis springare B2. Han måste helt enkelt ha glömt bort den här möjligheten. C5 och springare C4. Så nu kommer Andersen att vinna partiet och turneringen. Det följde. Det går som sagt inte att slå på C5. Man måste göra kung B7. Svart måste göra kung A8. Och här fick Paulsen ge upp. Det hotade han A6 följd av matt. Vad det här partiet visar är att vara modig, det innebär inte alltid att man spelar korrekt schack. Men det visar att det kan löna sig att vara modig. Det brukar vara så att den som är djärv i sitt spel har oftast turen på sin sida.